Skulle det hålla på under en längre tid eller framförallt utvidgas till fler länder, ja då kommer ju kosta ännu mer att tillverka elen på kontinenten, och eftersom vi har så täta förbindelser via exportkablar så kommer vi ju att få en högre prisbild i ett sådant fall då, i takt med att de kontinentala priserna stiger. Så enkelt är det. Ryssland har under onsdagsmorgonen stängt av sina gasleveranser till Polen och Bulgarien tills att man säkrat betalning i rubel. Gaspriserna stiger nu kraftigt och det kan komma att påverka de redan höga elpriserna i Sverige. Nej, men vi kan ju få väldigt höga priser även i sommar, vilket normalt inte är fallet då, eftersom vi har en lägre elförbrukning generellt sett. Men som det ser ut nu så kan ju sommaren bli inte fullt så dyr som de priserna som vi ser idag, men det kan bli väldigt högt för våra sommarpriser. Det kan gott och väl ligga upp mot 1 krona eller strax därunder, åtminstone i södra Sverige. Och vad tror du om det blir så att all export stoppas från Ryssland till hela Europa? Vad tror du konsekvenserna kan bli då för oss? Framförallt i Europa kommer ju priserna att skena iväg skyhögt, och sen beror det precis som vanligt på hur mycket förnybar produktion blir det, vad har vi för förutsättningar. Vi har ju ändå vattenkraften som kan hjälpa till, men sen har vi ju en vinter som kommer också, så man kan inte köra på hur mycket som helst, utan det gäller att hitta den balansgången. Men kortsiktigt så kan man ju dämpa priserna. Som det ser ut nu så kan man väl säga att det ser ut att hålla sig på en väldigt hög nivå, åtminstone 4-5 kvartal framåt. Definitivt över nästa vinter, för där finns det ju alltid en osäkerhet. Hur löser man utbudssituationen av gas globalt sett? Det är ju inte bara från Ryssland till Ukraina, utan Ryssland, Ukraina och Tyskland som påverkar då, utan det är ju också den asiatiska marknaden, om Kina. Nu har det varit lite lockdowns och så vidare ett tag, och det ser ut att fortsätta. Ganska låg aktivitet i Kina, men börjar det återgå mot ett normalt läge och Kina vill vara med på den globala marknaden i större utsträckning, och då kommer det att bli en riktig kapplöpning efter både det kol och gas som finns globalt sett, och då kommer det att sticka iväg ännu mer.